Alla snackar investmentbolag just nu, men vad innehåller de ens? Här går jag igenom de fem största svenska investmentbolagen på 4 minuter om 3, 2, 1. Nummer 5, Bure, som till stor del består av 4 bolag som alla är världsledande inom sin nisch. Micronic, de håller på med maskiner förenklat för kretskort, halvledare, fordonsindustrin. Vitrolife, provrörsbefruktning. Yubico, cybersecurity, ex vivo, organtransplantationer och helt enkelt förvaringen av dem. Aktien är upp över 1200% på 10 år, klart bättre än den gula linjen som är Stockholmsbörsen. Men sen har Bure en substanspremie på 15%. Det här innebär att Bure-aktien är 15% dyrare att köpa än om du skulle köpa deras innehav var för sig på börsen själv. Problemet är dock att alla innehaven Bure har är inte på börsen. Några är onoterade. Sen har de 1,5 miljarder kronor i nettokassa. Det betyder att det är väldigt enkelt för dem att köpa in sig i nya bolag och finansiera de köpen. Nummer 4, Lundberg, eller Lundbergsföretagen som de heter, består till stor del av 4 innehav, Industrivärden, ett investmentbolag som vi ska komma till snart. Indutrade, som förvärvar stora teknik- och industribolag. Fastigheter har de också, och Holmen som håller på med skog. Lundberg har slagit börsen de senaste 10 åren, aktien är upp 257%. Och det här är inte inkluderat utdelning som man får utöver den här aktiekursutvecklingen. Och nu har vi substansrabatt, tvärtom från Bure egentligen. Det här innebär att det är 5% billigare att köpa Lundberg-aktien än att köpa deras innehav på börsen var för sig själv. En sak till, kolla in det här, förvaltningskostnaden är 0,10%. Man kan tänka sig ett investmentbolag typ som en fond. Skillnaden är bara att Lundberg har 0,10% i förvaltningskostnad. Det är mycket lägre än de allra flesta fonder. Det här innebär att ledningen som rattar hela bolaget, de tar 0,10% av substansvärdet per år. Nummer 3, Industrivärden. Det som Lundbergsföretagen äger en del av. Men Industrivärden själva består av till stor del Volvo, inte Volvo Cars utan Volvo Lastvagnar. Sandvik, Industribolaget, Handelsbanken och Essity som håller på med papper. Aktien har gått ungefär som Stockholmsbörsen, men glöm inte, du har även fått utdelning på detta, så du har gått bättre än Stockholmsbörsen totalt. Här är substansrabatten 2% och förvaltningskostnaden är ännu lägre än Lundbergs på 0,08%. Innan vi går in på de 2 sista bolagen, glöm inte att följa oss Nordnet Sverige, så missar du inte bra utbildningsvideor som den här, helt gratis. Nummer 2, Latour. Här är portföljen mer diversifierad, men största innehavet är Assa Abloy, världsledande inom nycklar. Swegon, de är onoterade, men de håller på med rumsmiljö, luftkvalitet, värme, kyla, den biten. Sweco, gigantiskt teknikkonsultbolag, främst inom bygg och anläggning. Hultafors är onoterat, Tomra håller på med pantmaskiner, sen en stor post övrigt, främst bestående av både noterade och onoterade innehav. Latour-aktien har sedan slagit Stockholmsbörsen med råge, 554% senaste 10 åren exklusiv utdelning. Men Latour-aktien handlas till en substanspremie på hela 45%. Så det skulle vara klart billigare om man kunde kopiera deras portfölj själv på börsen. Men det kan man inte. Hela 40% av deras innehav är onoterade. Och det kan vara en av förklaringarna till att premien är så hög i Latour-aktien. Nummer 1, Investor såklart. Det här är fyllt av massa världsledande bolag och det består till hälften av 4 innehav. Nummer 1, Atlas Copco. De håller på med kompressorer, vakuum och annan teknik som behövs inom industrin. ABB, alla de här robotarna ni ser i fabriker. Det är ABB som gör. Mölnlycke onoterat och de håller på med sår och kirurgiska produkter som man använder en gång sen slänger. AstraZeneca, gigantiskt läkemedelsbolag. Sen har ni övrigt portföljen på nästan hälften. Här har vi Saab, vi har Ericsson och massa onoterade innehav också. Trots att nästan alla deras innehav är på Stockholmsbörsen så har de ändå överpresterat mot Stockholmsbörsen med råge. Hela 377% på 10 år, inte inkluderat utdelning. Just nu handlas Investor till 5% substansrabatt och det är överlägset den populäraste svenska aktien bland Nordnets kunder. Det är därför